Vi ser det i mobila betalningar, så ser vi att det går ifrån att man har testat saker till att man verkligen går till riktiga launch, live launch. Det är den stora saker som har skett de senaste åren. Självklart så brukar man ju se de här unbanked världen. Där ser man ju att det händer jättemycket. Men det vi ser, det är vad vi kallar semi-unbanked world. Och det är de som har kommit en bra bit när det gäller kortbetalningar och andra betalningar. Men samtidigt är de inte lika utvecklade som oss i Sverige. Och där kan man hoppa lite mellan, alltså från cash direkt till mobila betalningar. Där man kan då spara väldigt mycket och man kan skapa väldigt mycket mervärde med hjälp av mobila betalningar. Där händer det otroligt mycket. Och för oss är det Latinamerika, Östeuropa, Middle East, North Africa. Så att det, där händer det mycket, mycket snabbare. Ja, om du tittar på till exempel i Sverige så är det ju så att kortpenetrationen är jättehög. Du kan betala med kort överallt. I parkeringsautomater, minsta lilla småköp. Vi kommer se idag att där du åker båttaxi kan du betala med iSettle eller liksom. Där är inte behovet att flytta in betalning i mobilen lika stort. I de länder, ta till exempel Colombia, där saknar ungefär någonstans mellan 500 och 800 000 handlare saknar möjlighet att ta emot elektroniska betalningar. Då är mobila betalningar utmärkt för dem. Då bryggar man det istället. Självklart finns det enorma problem. Jag menar, först och främst är det ju frågan, vilket teknikskifte ska man göra? Många har ju satsat på att NFC ska vara liksom the thing. Men det börjar röra sig mer mot att det är en liten del av den lösningen. Så tekniska problem, självklart infrastrukturella problem. Men framförallt har du ju användare. Att förändra folks användande, hur och vad de gör. Beteendeförändringen är ju väldigt, väldigt stor. Jag tror säkerhetsfrågan är ganska liten egentligen. Den löser man. Det finns jättemånga sätt att lösa den på. Och det är klart att det är väldigt fokus på att det måste vara säkert, men det finns tekniska lösningar och det löser man. Så det är mer vanan? Vanan, förberedelser, infrastruktur, viljan hos aktörer i branschen som kanske sätter sig emot det. Men sen också in till varje individ att förändra sitt beteende. Jag tycker att mobila betalningsområdet är ett extremt intressant område som nu verkligen börjar hända, där man börjar verkligen se att det händer där ute i världen. Så det är extremt roligt att vara i det spacet och det är väldigt kul att ni tar upp det ämnet här och ser.